Samstag. Ja, stimmt. Det hann jag. Oh. Det är du på din skulddator eller? Ja, det är jag. Jag har ingen riktig dator. Jag är inte så rik. Ja. Aj då. Vad gör du? Nej! Ja. Heat marker. Because I'm the best in this. Yeah. Jag har två källsar. Jag tror jag har fått nog av det här nu. Nej, inte än. Care oricând face minunce nu plac or. We in the fucking forest. What is that? Terminator? Kinderskona. Minecraft. Va? Vart är Oliver? Ja, han är där bakom. Du är så kort för mig. Nej, men han är Piranha Plant. Det där är jag också. Jag är... Jaha, det är du som är Standerman. Ja, du är Piranha Plant för mig. Du är kort. Jaha. What the fuck are they doing? They're obviously dancing. Groovade de? Ja, varför gör de det? De groovade inte ens, de rivade som jag och Ryan gjorde förut, holy fuck. Varför gör de det? Bonk. Den jävla bonk-soundeffekten är det bästa Oh my god. Hallå? Tja! Jag ignorerar honom. Vadå ignorerar honom? Okej, okay, aha, jag är nere. My, men, Åk upp till spåning. Det är en stor jävlar. Power? Kant, power. Power? Seven. Kant, who's in sniper? Seven? Weapons over here. Nej. Weapon! Det låter Terminator så gay. Nej. Ja. Har du de skinsen, Axel? Nej. Ah! Monkeys burning! Yes. Monkey jävlar! Why so long in the air? Oh, Aj! Boomer! Oh men! Fuck sick. Skjut inte bilen. No. Don't shoot the car. Inte gå upp hit. Alltså zombies är så jävla läskiga när de bara fucking... Jag ser poop! Gör side flips mot en. Vem är Terminator? Jag är Terminator. It's me, I am the Terminator. Varför är vissa zombies vanliga och vissa alla andra? Ja men det är för att det är nya modeller i spelet. I am the Terminator. Yeah. Fucking alien! Ow, yeah. Vem sköt mig? Det är inte jag i alla fall. Varför har Minidic Gaming så mycket hjälp? Det var, jag vet inte, jag ska använda det här PlayStation 2. Aj, men sluta! Men sluta! Sluta på riktigt! Jag får mindre HP utav det där då. Får du? Alltså, jag undrar vem det är. Ja, men det är någon annan som... Boom! Helt tills boom! Jag vill... Jag vill ha en sån familie weapon om jag sitter. Jag har någon som är IRL. Ah! Jävlar! Jag bonkade honom, han dog instantly. Alltså. Det är han nog för att jag sköt upp med. Nej. Nej. Bonk. Ah, okay. Det var bonken. Varför flyger den här zombien? Ska de göra det? Jag vet inte. Ja, är det någon som har någonting? Är det någon som har ett mod som får zombies att göra backflips och bara... Alltså inte vad jag vet. Nej. Då svävar för ja. Att... Den där nya, what the fuck, bonk. Bodyploppar! Det gjorde inte ett bonkljud! Men det är en pitchfork, du bonkar dem inte ens. Ja men bror, trodde du alla skulle göra det ändå? Hej! Jag sitter 9 HP. Fan vad jag smattar honom. Det är någonting här. Mm, chips. Ja. Chips! Boomer. Oj, Boomer. Boomer, vart? Den är inte längre, den är död. Den är död. Var är Boomern? Boomer! Hej! He's already died. No one. I can't let him in spaden. Ah, monkey! Vänta, låt mig slå mig med spaden. Kolla! One hit eller? Jävlar, det är fan samma soundeffekt som i gamla CS. Fan vad nice.
Vadå, jaha, för AK? Jaha, för AK. Ja, yeah, det är fan sant, jag har inte tänkt på. Det är samma, det är såhär, det gamla, jättegamla. Ja, yeah, jo jag vet, ja, yeah. Det är det gamla du vet. Men, nej. Ammo. Ja, det är en witch där framme. Ja, men vi dödar den bara. Släcker jag flashlight. Vem är det som... Den två hittar mig. Hallå, minidick. Den one hittar dig. Ja, följer med det. Monkey! Varför försökte du döda witchen med ett melee weapon? Ja, men jag tror inte den har så mycket HP. Alltså, skit mig! Men vänta, alltså... Så sluta med det här då. Vad händer med fisk? Jag kan inte. Men det här! Alltså boys, jag kommer komma tillbaka i framtiden. Jag kommer komma tillbaka i framtiden och förstöra den här världen. Det här... Alltså... Nu hjälper jag dig. Så du kunde mest slänga en molotov så att alla dog. Tack. Jag kan ha också en molotov. Så jag ska nu... Nej men inte en open! Oh my god! Ah, en boomer. Oh, är det en hunter? Det är en hunter. Det är skit. Det är en hunter efter dig, Emil. Efter mig? Men alltså, det är klart. Yes! Jag kan inte vara i vattnet för länge. Jaha. Rostar du? Ja. De hade inte råd med att köpa stainless steel. Jag har en defibrillator. Bra, så när hon dör kan du göra... NEJ! Använd den på mig! Alltså... Är du död? Nej, det är nej. Inte. Nej. Oh my god. Du har skit mycket HP ju. Vem är det som säger det? Det är jag som klagar. Men fuck off! Safehouse! Vad heter de där? Jag kommer inte ihåg vad de heter. Piranha plants. I obviously... Alla smash players och sånt. Toad. Ursäkta mig att jag spelat Mario. Ursäkta mig, får jag bara... Ja, tackar. Vad fan är det här för låt? Det fanns inte plats att gå ut. Okej, okay, jag har i alla fall gått en halvtimme. You been kicked from the session, jag ser att jag står här. Oh my god! Men... jag ser ju er! Return to the game. Jag bara fan, jag spelar inte bajs. Jag såg er och jag var med min liv, jag bara fan. Jag kommer inte försöka ens. Throw shotgun. Varför låter det så? Jag vill så jävla många för. Döng! Döng! Alltså, det låter, har jag inte en bonk för? Bonk. Men hör bara Axel, bara bonk. Åh, spade! Det finns mer medkits här. Ajajajaj! Den bonkar inte. Gjorde jag? För mig gör den det. För mig gjorde den inte det. Men din jockey, den är död. Okej, bonk. Bonk! Den bonkar, men det är bara någon annan gör det. Dunk! Varför är det game? Ja, nu! Dunk! What are you doing? Ah, shit! Det är power! What are you doing? Jag får inte... Ding! Jag hör en Squidward. Nej! Nej! Ni kan rädda mig! Jag trodde du var rädda mig, jag får inte! Vänta, jag får inte! Sådär! Men du höll ditt jävla medikit! Ja, exakt! Varför gjorde du det? Det var inte meningen! Behöver jag rädda Irion? Ja, men vad är du? Det är någon som har dry hump på mig. Ja, där är det! Nej, fuck it off! Bunket! Det är en zombie bakom mig. Vänta, ursäkta. Vart tog jag? Nej! Axel, nej! Är du död? Nej, du är död. Nej! Oh, men... Hjälp mig! Jag... Axel, I got you! Den är död! Axel, jag är gangbang! You, men man kan! Han har ingenting!
Men det finns en men alltså nej, jag klättrar på en stege, det är fan oschysst. Shit city. Alltså, han sa bara shit city, ingen låt. Han okej. Okay. Now we back here. Oh, it just was all just a bad dream. Håller ni på att fucking dö? Vart är min spade? Ja, oh, där är stekpannan. Känns som Akon är dålig. Han är ju också Marvin Gaye när ni healar er. Nej. Nej, tyvärr inte. Nej. Okej, okay, kanske... Finns det en spade någonstans? Nej, inte här. Oh my... Vilken revolver är i? Vart tog ni stekpannan i vägen? Stekpannan! Du tog ni stekpannan, va? Boom! Aj! Don't shoot the car. Det du tog min jävla stekpanna. Wow, jävlar, jag var Stan Lee var inuti i mig. Ja, man kan inte ta upp gasoline tank direkt. Hmm, okej, okay, kan vi ta upp? Om vi hittar det. Elias stora steg. Är det inte bättre om vi bara går direkt ut härifrån? Vill det är någonting stort här någonstans? Ja, där, exakt. Jag sitter fast i väggen. Va? Ja, det kommer en tank. Oh! Ja, han kommer kasta något. Jag tror det var hans arm. Jag har en bollet. Uh-oh. Jag har ju en spade over. Vadå look over here? Look over here! Nej! Nej! Hjälp! Terry Crews kommer. Du dör. Tom Cruise? Nej, Terry. Åh nej, den kunde springa igenom. Reviva mig. Jag är inte död. Oh my god! Men så är han är upptagen med Emil. Jag är död. Vart är det? Han är här. Han är upptagen med... Nej, han är inte upptagen med mig. Han är visst om. Han är upptagen med dig. En till! Mm. En till! Två! Ah, jag flyger! Bro. Det var bra, bro. Spring! Squidward också. Jag är så jävla rädd! Jag är så rädd! Go save yourself! Han kommer kasta på dig. Oh! Nej! Oh my god! Nej, det ska jag ha gjort i mitt liv. Upp med dig, din gamle man! Oh! Nej! Oh! Jag är död nu. Oh my god! Det här är mitt sista liv. Det finns medkits, tror jag. Vart är han? Död är den? Nej, där är den. I'll take him on. Bruh. Never mind. Han är död. Vad gör vi nu då? Ja, nu andas vi. Jag ska ha chips. Finns det chips till mig någonstans? Nej. Jag det finns medkits här. Det finns inte medkits här. Båten här. Our boat's here. Vart är båten? Åh, men ni bara lämnar mig! Ja, men vadå, du är kvar där ute! Fuck you, du dör! No, my two lives are better than one! Oh, de ramlar! Oh. Nej, fucking World War C, Oliver! Vad målnar du för, Emil? Aj. De zombier din röv, ja, nej, det. Jag kan inte hoppa där! Fuck, Oliver, kom här! Oliver, här! Här, Oliver! Åh, oh, vi gjorde det! Du var där på andra episoden. Det här kommer vara skitsvårt. Alltså, oh my god! Varför går du på att döda en fel? Han var fan ett år. Still standing. Nej, men fick inte jag det? Fick jag inte bara bli familjen? Ja, Kant själv dog bara. Är det över? Varför är det credits? Varför inte? Är det här Cars-musik? Jag tror...
Ja, det är Karlsmusiken, det är jättelågt. Vi har tagit ner det så jävla mycket. Vem vågar för skippa? Hallå, och så höjer musiken. Vi fan om det är fyra molotovs, jag lever i fan i 10 minuter. Jag har noll på allting! Jag har noll eller en på allt. Du är alltid fin. Han såg min stämning. Du tog min stämning. Noll, en, elva. Team the most teammates, jag var den enda som blev teamplayer. 18% headshot. What harm do you making of this film? Yeah. Var det en film? Varför dog de två då? Därför är jag ensam i en lobby. Realism. Varför var det bara två chapters? Var det två chapters? Därför jag är ensam i en lobby för. Vad menar inte... du? Ja, alla är ensamma. Nej. Vad? Jag var inte med er för mig. Och nu ser ju spelet helt sönder. Ja, vad fan nu då? Ja. Det är något annat.